jag vill veta varför jag inte går vidare. Därför att du sjunger som en telefonsignal. Va? Ja. Ingen knackar på min dörr. Det här gör riktigt ont att höra. Alltså det låter typ som att de har redigerat hennes röst så att den ska låta jobbig. Välkomna, välkomna ska ni vara till en ny video. Idag ska vi ta oss en liten titt på det sämsta ur Idol. Och jag hade inte tänkt dra ut på tiden, så att luta er tillbaka så kör vi igång. Jag vill veta varför jag inte går vidare. Därför att du sjunger som en telefonsignal. Va? Ja. För vi tycker inte att du sjunger tillräckligt bra. Nej, det är ingenting då... vi hittar på. Det tycker vi. Ja, men då tycker jag att ni skulle kunna göra det här bättre själv. Nej, fast vi söker inte jobbet som popstjärna. Är du med? Nej, men ni kan inte heller sitta och säga att du sjunger falskt. Men jag gör ju det. Nej, ja, men ni kan inte göra det. För kan ni göra det bättre själv ska då? Vi ljuga ska jag sitta för dig? Och bedöma ja. För er då? Ska vi ljuga för dig och säga? Okej, det som precis har hänt här är ju då att hon har sjungit och de har inte tyckt att hon är bra. Det kan jag förstå faktiskt, för att det låter inte som att hon har den optimala sångrösten, om man säger så. Men jag ska inte säga för mycket, för jag är verkligen inte bra på att sjunga, kan jag säga. När man skulle sjunga på musiken i skolan så var det så jobbigt, för jag hörde ju själv hur jävla dåligt det lät och så stod man när du sjöng. Sjung den en gång till och så sänker du tonarten. Mm? Allting är så tyst mot förr. Ingen knackar på min dörr. Det här gör riktigt ont att höra. Alltså det låter typ som att de har redigerat hennes röst så att den ska låta jobbig. Ring, ring, skingrar en oro som mal. Om jag fick en signal tog jag. Om man tittar på juryns ansiktsuttryck så tror jag inte att de gillar det de hör. Varför lät de henne ens sjunga en gång till? Alltså det var väl ganska uppenbart första gången hon sjöng att det inte är tillräckligt för att komma vidare. Men lilla älskling, lyssna du. Du sjunger inte bra. Du gör inte det. Det gör jag visst det. Du hade rätt i en sak, Anna. Och det är att jag skulle göra ungefär lika dåligt som du. Så jag skulle inte kunna stå där och göra det du gör. Det är inte dåligt. Det är riktigt dåligt, tyvärr. Och en sak som är jävligt klart för dig, jag kommer komma tillbaka. Kom igen nu, det är fler som väntar som vill sjunga som kan göra. Jag kommer komma tillbaka. Mm. Kan ni ge fan på? Så, hej då. Den var gud, det där lindade mig. Lala, jag sjunger varje dag. Den där fucking jävla kuk, jury! Ja, ni hörde, hon kommer komma tillbaka. Idol 2021, då kommer hon tillbaka och hon kommer vinna hela tävlingen utan tvekan. Nej, jag vet inte tusan vad jag ska tro om det här klippet. Jag skulle tro att det inte är äkta, för att det kändes, det var ju ren satir liksom. När hon gick där ute och skrek, jävla fucking jävla kukjury, då kändes det lite överdrivet tycker jag. Ja, vad tror ni? Tror ni att det är äkta eller tror ni inte att det är äkta, eller... Kanske någon av er som vet om det är äkta eller inte, då skulle jag jättegärna vilja veta det. Så det är bara att kommentera. That star up in the sky, I'm that mountain peak up high. Hey, I made it, I'm the world's greatest. Jag tror att det är tillbaka... Cringe. Jag tror att det är tillbaka till hopprepet och flickrummet, älskling. Det värsta där var ju inte en sångröst, det var ju texten. Till låten hon sjöng, fruktansvärt. Om jag var i juryn, då hade jag, oavsett hur bra hon sjöng, så hade jag bara, ifall någon person sjöng det där, jag hade bara, ut med dig. Låt mig få komma nära till era hjärtan, så som den jag är. Sofia, det här är ju gräsligt. Ja, tack. Varför säger du tack till det? Jag följde med en kompis och så. Följ inte med någon kompis som vill gå en väg dit du inte vill gå. Så ska du se att det blir lättare att älska sig själv och lättare att andra älskar den. Från öronbedövande sång till ett inspirerande tal om poesi. Mm. Tjena. Hej. Det är sista sökande. Mm. Vad ska du sjunga för oss? Jag ska sjunga en låt som jag skrivit själv. Jag skulle säga en operaballad. Häftigt. Jag tror att jag kommer att forma och uppleva någonting nytt som de nog inte har sett förut. Nåden med dig
vackra kvinna. Vilken jävla röst alltså. Jag förväntade mig inte det där från den där killen. Alltså det var inte särskilt trevligt att lyssna på, men fortfarande, vilken jäkla röst. Din kyl. Alltid jag vill. Han bara fortsätter och fortsätter i all oändlighet. Det sägs att han fortfarande står där än idag och sjunger med sin fantastiska röst. Men lilla älskling, förlåt. Det var hon skriver själv. Hur går det för ängen? Sjunger för ängen en gång? Jag måste bara höra, går du upp någonting? För det var ju väldigt lågt register hela tiden. Det är inte riktigt min stil att gå upp, men alltså det går. Nej, men alltså, du är ju kanske bara att ta upp ett trappsteg upp ur källaren. Naden med det. Jag är förkyld alltså, försäkta. Vad du med det? Jag sjunger exakt likadant som förut, eller va? Vad är han ens sjunger? Det där är ju då inte svenska, det är ju något helt annat språk. David. Ja, det är helt fantastiskt. Ja, han fortsätter och han fortsätter och fortsätter. Finns inget stopp. Just nu, just i denna sekund som du kollar på den här videon, så står han där och sjunger. De försökte få bort dem, men det var helt omöjligt och han gick inte att rubba. Så de var tvungna att överge den gamla idollokalen och bygga en ny. Så får han stå där och sjunga helt enkelt. Jag tycker du är helt fantastisk. Det var bland det roligaste idag. Jag tycker det var det roligaste hittills i hela tävlingen. Men du är inte den vi söker. Kort och gott så är inte du den vi söker. Men du är en härlig, härlig karaktär. Då går jag till Capiche Records. Förlåt, vad sa du? Då går jag till Capiche Records. Perfekt. Jaha, du går någon annanstans. Ja, det är så. Capiche. Ja, men det blir fint. Ja, tack snälla. Tack. Hej, hej. Jag ska försöka sjunga lite som honom. Se hur det går. De borde låta honom gå vidare bara för att han hade talangen att sjunga så där mörkt. Det är ganska imponerande alltså. Säga vad man vill, men Jons attityd, den var i alla fall unik. Det här ska användas som motivation av min karriär. Den har bara börjat. Helt rätt inställning att bara gå vidare, inte ge upp och blicka framåt. All right, det var allt för den här videon. Inget ont mot de här personerna, det här är bara för skojs skull. Om jag ställde upp på en idolaudition så hade jag med allra största sannolikhet hamnat i en sån här video. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon, jag hoppas att ni gillade den. Om ni gjorde det får ni jättegärna lämna en like, prenumerera och slå i den här notisklockan efter att ni har tryckt prenumerera så att ni får notifikationer när jag lägger upp. Men ni får ha det så jäkla bra så ses vi i nästa video. Hej då!